fattigt att de var tvungna att äta grus. För att lätta upp stämningen brukade pappan berätta hur eländigt han hade det som liten. Hörrni barn, ni ska veta att när jag växte upp, då hade vi inte ens råd med vatten till vårt grus. Och vi bodde inte i någon fin liten stuga som det här. Nej, vi bodde i en liten grop som blev fylld av lera varje gång det regnade. Och middagsgruset, det fick jag gå barfota 5 mil i snöstorm för att hämta. Fy farsan! Men farsan, på sommar finns det väl inga snöstormar? Jo, när jag växte upp så var det snöstorm även på sommaren. Fy farsan! Hasse och Greta var som alla andra fattiga barn. Enda skillnaden var att Hasse hade en enorm aptit. Och Greta hade en jättestor tandställning som de brukade fastna saker i. Detta gjorde att ungarna snart ätit upp och slagit sönder allt som fanns i den lilla stugan. Och en dag kom morsan med ett fruktansvärt förslag. Älskade Malcolm! Det här går inte längre! Så här kan vi inte ha det! Nej, du har rätt, Berit. Vad säger du om att ta matbordet till hörnet? Och så tar vi bort gardinerna och sätter in träpersienner, va? Jag menar att vi inte kan ha kvar barnen. Vi måste ta dem till skogen. Till skogen? Ja, men det låter bra. Där kan de gå runt och samla kottar och kanske kvistar. Och så kommer det scouter som lär dem att göra knoppar. Det blir bra. Vi tar dem till skogen för att lämna dem där. Lämna där? För alltid? Ja. Alltid. De förskräckta barnen Hasse och Greta hörde allt deras föräldrar sa, eftersom de bara stod 2 meter ifrån dem. Nu var goda råd dyra. Över 80 spänn kostade de. Hur skulle de göra? Jo, de bestämde att Hasse skulle snitsla stigen med färgglada tipspromenadplastband. På så sätt skulle de lätt hitta hem igen. Nästa morgon gick de alla 4 ut i skogen för att plocka fotsvamp. Men både Hasse och Greta visste det egentliga skälet till varför de fick följa med in i skogen. Hasse såg till att hamna lite bakom de andra så att morsan och farsan inte skulle se att han snitslade stigen med färgglada tipspromenadplastband. När de kommit djupt, djupt inne i skogen så drabbades farsan av separationsångest. Jaha, ungar. Om ni väntar här medan morsan och jag går iväg för alltid. Nej, jag menar bara en stund. Vi ska bara gå långt bort. Nej, jag menar bara runt kröken och plocka fotsvamp. Hej då, barn. Senare den kvällen hemma i stugan satt farsan och ångrade sig så för att han lämnat barnen i skogen. Då plötsligt, som genom ett under... Farsan blev överlycklig och kramade om dem båda så att de kände sig som ett par nersuttna biofotöljer. Där är du! Farsan blev överlycklig. Sagan om Hasse och Greta.